så läs där nu. Där. 23. Men det må kom då nu väl. En idiot. En idiot. Nu läser vi från början. Där. Se på mig. Je suis. Je suis. Suis. Je suis. Je suis. Men inte je. Du kan ju fransyska. Vad är det med dig? Je suis. Je suis. Je suis. Je suis. Je suis maître. Je suis maître. Comme de l'univers. Comme de l'univers. Vers. Skandal. Nu tar vi hela meningen. Je suis maître. Je suis maître de moi. Je me jette aux pieds. Skandal! Släpp mig! Ni touche pas! Ni touche pas! Skandal! Släpp, säger jag! Kladda på sin konung i hovets närvaro. Behärska er! Behärska er! Hans kungliga höghet anhåller om tillstånd att få dra sig tillbaka. Beviljas. Merci. Vad glor du på? Varför säger du ingenting? Var det där verkligen nödvändigt? Han ska leva. Han ska regera svenskarna. Men att förödmjuka kronprinsen och... Han måste lära sig självbehärskning! Lite faderlig ömhet! Ömhet, mamma! Varför ska han klämmas bort? Kan du svara mig på det? När jag var i hans ålder så fick jag smila upp mig och svälja tårarna. Och dessutom smila upp mig för en massa idioter som ville mörda mig. Tänk dig det! Leva omgiven av mördare! Det är du, Gösta. Han måste förberedas! Han måste vänja sig! Han måste hädas! Han måste hädas! Han älskar sin far. Och han är mycket sensibel. Man. Man regerar inte Sverige med svaghet och sensibilitet. Det har jag fått lära mig. Det har jag fått lära mig. Och vad framtiden gå med mig på maskeraden, Gösta. Du vet att jag inte kan. Du vill inte. Du vill inte. Låt oss inte gräla om det. Låt oss vara vänner. Soyons amis. Låt oss vara vänner.
Så länge jag nu lever. Vad var det? Jag hörde ingenting. Ribbing. Horn. Och det gär. Hörde du om några flera? Jag vill minnas att Liljesparre nämnde en misslyckad kapten. Men jag har glömt hans namn. Det låter inte bra. Ja, förresten, vem är inte misslyckad? Om jag bara kunde gå lugnt på maskeraden. Men du ska ju på ambassaden. Jag kanske uppehåller dig just där på något sätt. Förlåt mig, pardon. Det finns inget jag kan göra för er, majestät. Jo visst, du kan följa med mig på maskeraden. Just där, det finns ofantligt mycket du kan göra. Men det kanske är för sent. Var rädd om dig nu. Var försiktig. Jag reder mig nog. Du reder dig nog, ja. Du reder dig nog utan mig. Säg inte så. Ja, men jag skämtade bara, jag skämtade bara. Amuse toi bien! Roa dig nu. Och hälsa Reventlow. Eller vem du nu kommer att träffa ikväll. Din lille rackare. Var det någonting mer? Ingenting mer. Rien. Så. Adieu, mon ami. Adieu. Vi ses ju ikväll. Gör vi. Ja, kanske. Adjö. Så men vad väntar du på? Ge dig iväg nu. Vad ta. Och är det ni? Ja, just har Armfelt gått? Ja, visst har han gått. Han sa ju själv att han skulle gå. Fik. Sirman börjar maskeraden. Var det länge sedan han gick? Armfält alltså? Alldeles nyss.
Ja, men spring efter honom då. Nej, nej. Nej, nej. Det spelar absolut ingen roll. Je suis maître de moi. Oh, oh, le champignon. Framboise. Mais pas la saison, sire, ce sont des myrtilles. Ah oui. Baron, Sen. Pour. Ni vara vänlig nog att följa med på maskerad. Jag vill inte...